Tjena, vad ska jag göra för video? Idag ska jag faktiskt bli en vlogg. Just nu är jag i Stockholm med den här grabben och vi ska kolla på fotboll i Italien med 174 som jag sagt i en video. Och ja, vi ska kolla på fotboll. Det är Roma mot Real Madrid och jag vann ju den här resan på Instagram. Men i alla fall, vi ska i alla fall nu till Italien idag. Och ni kanske undrar varför vi är i Stockholm. Igår måndag kväll åkte vi hit för nu är klockan, vi ska se 09:45 på terminal 5 vid Arlanda. Så vi sover en natt här i Arlanda. Vi så ska vi dit nu och träffa dem. Eller ja, vi träffade eftersom några är från Göteborg och Jönköping. Så träffade vi Ossad, Kaktu och Frolle igår. Så vi satt på samma flyg som dem. Men vi ska dra nu till en buss och åka till Arlanda. För vi bor liksom precis. Jag har min 154 merch på mig idag. Men vi ska dra nu så vi kör på ett montage eller edit. Välkomna ska ni vara till en ny video på 154. Den här videon är i samarbete med EA, ni vet att vi har en tävling, det stämmer. Ja, exakt, och vi fick då ta med oss två stycken vinnare och kolla Champions League. Nu vet vi Roma, Real Madrid, och här har vi vinnarna. Jajamän, så... någon annan vill säga något. Nu får ni se lite klipp för hur vi tog oss hit. Ja, det är liksom hur vi tog oss hit. Det kommer lite klipp nu, sen kommer vi tillbaks. Kollar vi på Roma, Real Madrid. Jajamän, det kommer bli fett kul. Kör vi! Nu har vi precis fått vårt rum här i Italien. Det är lite old school. Här är en spegel. Och nu ska vi samlas i rum 40. Alltså som är rummet där. Och spela lite FIFA om typ 10 minuter, 20 minuter. Och sen ska vi ut och käka pizza. Det är faktiskt fantastiskt. Nu är vi här i Italien. Så det är... Äntligen. Det är ovakligt, det är det. Men det är skönt. Matchen, otroligt. Gött. Det är ju skitbild. Det här är ju ordentligt. Ja, alla klarar. Nu är det jobbigt. Offside. Oh, nej, finns det. Var det du som vill ha? Ja, men domaren! Domaren! Jag ångkar det här tricket utan mål. Nej. Ni har valt fel lag. Jag tror att det är jättemörkt i smaken. Det var god. Men nog äter den.
Sverige. Vi har landat i Sverige. Oh, vilken resa vi haft, eller hur? Ja. Otroligt. Fina killar. Ja, verkligen. Kul att ni vill hänga med. Verkligen. Kul att ni vill hänga med. Ja, ni vill hänga med i bloggen också. Glöm inte att droppa en like på det här. Droppa en like. Såklart kan ni spela lite FIFA också. Det hör ju till liksom jul och så. Såklart. Önskar ett FIFA julklapp kanske? Ja, det är bra. Det här är perfekt. Ja, vad var det bästa med resan, Sigge? Spela FIFA. Oh. Ja, det är bra. Det gillar Uffe. Så, vad ska vi säga? Tack så mycket för att ni har kollat på denna video. Så syns vi nästa. Det gör vi. Otroligt. Han klipper bort. Det gör vi.